Hej, det är Stefan här. Nu ska jag försöka få i mig harakirikorven, världens starkaste korv. Och den här är ju fruktansvärt brutal. Så här måste man ju verkligen, ja, vara beredd på det här. Det vet ju fan om jag är idag, men nu ska jag göra mitt bästa i alla fall. Nu får vi se. Den är stark. Men jag ger mig inte. Timmen är ledig 2 dagar efter det här, så hade det inte gått. Sista biten nu, sen har jag mjölken här bara vid. Helt onödigt att ta den nu. Så, jag fixar det. Nu tar jag mjölken. Tack för att ni såg den här videon. Och vi ses och hörs. Hej!